5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 100. Dubbelvarning, vänster 4 över bro, 120. Höger 3 plus, 50. Vänster 4 minus upp, till höger 4 plus och krön 40. Och höger 4 till vänster 5 minus, till höger 4, till vänster 4 plus, höger 4, vänster 4 plus, till höger 5 över krön, till höger 4 plus upp, till vänster 4 minus över krön lång, till höger 5, till vänster 5 minus över krön, till höger 4 plus, till vänster 5 minus, höger 4 plus, vänster 5 minus, alltså 50, höger 5 över litet krön, ny för något, till vänster 4 plus och varning, höger 5 över krön, ner till höger 1, höger 5 över krön, ner till höger 1, vägskäl hinder inner, 50, vänster 2 plus, sten inner, 50, höger 5 minus 80, höger 5 minus, till vänster 500, höger 4 sten inner, till vänster 5 lång, 100, vänster 5 lång 100 alltså, vänster 5 80, vänster 5 60 och vänster 5 minus över krön 30 och höger 3 minus, höger 3 minus efter 30, höger 3 minus, till vänster 3 plus, vänster 3 plus, till vänster 4 över krön 50, höger 5, nyper 4 minus, sten inner, till höger 5 minus över krön 400. Vänster 2 plus 120. Vänster 5 över krön 60. Höger 5 till vänster 4 plus 60. Höger 5 över krön 40 och vänster 4 50. Höger 4 minus över krön 80. Vänster 5 över krön 60 och höger 1. 60 höger 1. 100. Krön 120. Bro till vänster 6 förbi lada 200. Höger 2. 120. Krön 100. Vänster 4 över litet krön 120. Vänster 4 till höger 550, alltså vänster 4 till höger 550. Höger 4 plus över krön 40 och vänster 4 minus över litet krön 80. Höger 4 minus över krön 50 och vänster 4 180. Höger 4 plus halvlång 50. Vänster 5 till höger 4 plus 100. Vänster 5 till höger 4 plus till vänster 5 80. Vänster 4 minus till höger 4. Till höger 4 vid krön. 40 och höger 2. Höger 2 kommer alltså. Vänster 4 minus. Höger 4 minus. Till vänster 640 och varning. Vänster 4 minus till krön och chikan, håll höger. Vänster 4 minus till krön och chikan, håll höger. Och håll höger förbi vägskäl. 50, varning. Vänster 2 minus över krön. 150. Höger 4 minus till vänster 4 plus 80. Höger 4 minus, vänster 4 plus 80. Och höger 2, 200. Litet krön förbi hus, 50.
350 och höger 4 plus. Till höger 650. Vänster 3 nyper smalt. Alltså vänster 3 nyper smalt. 150. Vänster 4 40. Höger 4 minus 40. Höger 4 öppnar 350. Litet krön. Det är bra. Alltså litet krön och vänster 4 minus. Sten ytter 60 och höger 2 triangel. Höger 2 alltså. 100. Vänster 5 60. Höger 5 minus 40. Höger 4 till vänster 3. Till vänster 1. Höger 4, vänster 3 och vänster 1 längst upp. 50. Vänster 3 plus. Till varning, höger 2 plus över litet krön. 40. Vänster 5 minus över litet krön. 150. Håll i. Höger 3 plus 120. Höger 3 plus över krön mellan stenar. 50. Och höger 3 plus igen. I vänster 520. Vänster 5 över krön. Nyper 4. Och höger 550. Höger 4 minus över krön. 40. Höger 4 minus 50. Och hårnål vänster plus. 50 hårnål vänster efter den här. 40. Höger 2 nyper över krön smalt. 150. Vänster 5 minus lång 100. Höger 5 minus förbi lada och upp. Varning 80 krön och höger 1 i vägskäl. Sten inner före ladan kommer den på höger sidan höger 1. 150. Bra nu. Fortsätt så här. Höger 4 över krön. Och vänster 4 plus 40. Krön och höger 4 i vänster 4 minus 40. Och vänster 4 plus över krön. Till vänster 5 minus till höger 3 plus över krön. Vänster 5 minus höger 3 plus över krön alltså. 40. Vänster 3 plus till höger 3 minus. Till vänster 3 150. Vänster 4 över gupp. Förbi hus, 60. Höger 5 över krön, halvlång. 80. Litet krön och vänster 3 minus smalt. Till höger 5 över litet krön, 120. Lyft till vänster 5, 60. Och höger 5 minus över krön. Till vänster 5, höger 4 över krön. 30 och vänster 2 plus smalt. Öppnar. Och 40 öppen höger 1. 150. Och mål och krön 150.